av säkert Joel för inte upp det. Jag... jag gjorde det här. Jag har också svårt för det där. Varför jag trycka ner? Ja, men jag gjorde det! Ja, okej. Ja, den är på väg upp. Det var bara att den var lite... Yes! Oj! Kissy missy! Later! Jag vet inte ens hur jag tänker.